Jag fick ju liksom en chock. Jag hade ju ingen aning om att det kunde vara så här svårt att få hjälp. Jag heter Madeleine Blomberg, jag är 29 år gammal och jag bor här i Örebro med min sambo Kevin och våra två barn. Vi har en dotter på 1,5 och en liten son på, som precis har blivit en månad. Jag och min sambo har bott utomlands i 2,5 år. För det företaget som jag arbetar på skulle öppna ett nytt kontor. Och så bodde vi där i 2,5 år som sagt. Vi fick vår förstfödda där nere. Och sen så fick jag reda på att jag var gravid igen, ganska nära inpå. Så vi bestämde då att vi skulle flytta tillbaka till Sverige helt enkelt. I och med att två barn och föräldraledigheten i Spanien är ganska kort. Så vi kände väl att vi ville gärna hem till familj och vänner och det stödet som finns i Sverige. När vi bodde i Spanien så hade jag ringt till Första Försäkringskassan. Och pratat med dem om hur det funkar. Så pratade de att det var ett dokument som jag behöver från spanska motsvarigheten då till Försäkringskassan kan man säga. Vi kom till Sverige på en lördag och på måndag lämnade vi in de papperna. Så vi tänkte att det här ska vi inte ta jättelång tid. Och så gick det ett par månader. Så jag tror att det var i november någon gång så ringde jag till dem och sa att nu har vi ändå varit här i 2 månader. Ingenting har hänt där. Men han sa bara att nej, men de har inte svarat. Så frågade jag om det finns något mer de kan göra för att kontakta Spanien igen. Han sa bara att nej, men det är via ett system. Så vi har skickat en förfrågan och nu väntar vi bara. Och sen när det hade gått 3 eller 4 månader tror jag. Så sa han att då kan vi skicka en påminnelse nu. Men det är via samma system så de kommer nog inte svara på det heller. Och det var inte riktigt det svaret jag ville ha från honom. Sen i slutändan var det att jag fick kontakta en rättsjurist för att få hjälp med det här. Och hon i sin tur då kunde kontakta hennes kollegor i Spanien som kunde få tag på deras försäkringskassa kan man säga. Och på det sättet till slut så svarade de. Och hade det tagit 1 månad eller 3 månader, det hade ändå gått. Men 1/2 år är väldigt lång tid att ha 0 kronor inkomst. Och vi fick ju varken bostadsbidrag eller barnbidrag kunde vi inte heller få, ingenting. Eftersom att de var tvungna att kolla att jag hade min socialförsäkring i Sverige istället. När det hade gått 3,5 månader ungefär kände vi att nej, men det här funkar inte längre. Utan vi behöver hjälp tillfälligt nu innan vi kan få de pengarna vi egentligen är berättigade till att få. Så att vi sökte försörjningsstöd första gången i december tror jag det var, slutet på december. Och då är det, de har ju en regel att man ska ringa dem inom 2 dagar, annars nekar de. Så ringde jag till dem och berättade lite vår situation bara. Och då kom jag fram till någon växel, en väldigt trevlig tjej jag pratade med. Och hon liksom förklarade först vad det finns för typ av hjälp. Och då är det ju antingen försörjningsstöd eller akuta matpengar man kan få. Och så frågade de hur mycket mat vi hade hemma just då. Och då hade vi ändå mat för ett par dagar längre. Och då sa hon att akuta matpengar, då hör ni av er samma dag. Vilket för mig när man har en dotter på 1,5 år känns väldigt stressande. Men då frågade jag om det här med försörjningsstöd istället. För jag hade sett på deras hemsida kan man göra någon beräkning på hur mycket man ungefär skulle vara berättigad till att kunna få ut. Och vi låg ju då minus, jag tror att det var mellan 7 000 och 8 000 i månaden. Och hon sa att men jag tror kanske inte du ska söka försörjningsstöd för att du kommer ju ändå få från Försäkringskassan. Och jag försökte förklara att jag vet inte hur lång tid det tar, vi har redan väntat länge så att det kan ju gå fort men det kan ju också ta betydligt längre tid, jag har ingen aning. Men hon rekommenderade mig inte att söka försörjningsstöd utan hon tyckte att hör av er när ni inte har någonting hemma att äta så kan ni få komma in på ett besök då. Sen gick det väl kanske 2 dagar och jag kände bara att nej, men jag blev så stressad och jag var ju också gravid under det här och jag hade precis fått reda på att jag hade graviddiabetes så att jag var ju egentligen tvungen att ha en ganska strikt kost så jag ansökte online i alla fall och så står det där i slutet att man behöver ringa dem inom 2 dagar annars så nekar de automatiskt men jag ringde till dem satt i kö första dagen, i princip under hela de telefontimmarna man kunde ringa. Det var väldigt lång kö, jag kom inte fram. Den la ner till slut, telefonväxeln. Man kopplades bort, jag vet inte vad som hände.
Så sen då efter vi hade försökt i 3 dagar så ja, då fick vi ett meddelande att nej, men vi har avslagit hela ansökan. Och det är ingen som ringer upp eller någon man kan prata med heller, utan det var väl egentligen det första stora problemet vi hade, att det gick jättebra att komma till deras växel, men så fort man ska vidare och prata med någon som man behöver prata med, då var det omöjligt att få tag på någon. Sen månaden efter gjorde jag ett nytt försök, testa försörjningsstöd igen. Och då satt jag och ringde faktiskt från både min sambos telefon och min telefon. Och jag hade väntat kanske 40 minuter på min telefon. Och då kommer upp med röst att abonnenten du försöker nå, jag kan inte ta ditt samtal just nu. Men på min sambos telefon så fortsätter det ringa. Och sen kanske 10 minuter senare så svarar de på sambons telefon då. Jag kommer ihåg att jag var så glad när någon svarade. Jag skrek till sambo, det var någon som svarade nu. För att då får man ändå lite hopp när man lever så, alltså, med så lite pengar som vi gjorde. Och varje dag var liksom, alltså, man vaknade med en klump i magen och tänkte, hur ska vi klara dagen? Hur ska det gå för mig? Alltså, när man har barn också så känner man sig som en dålig förälder. För att man kan inte ge henne liksom det man vill kunna. Eller ens veta om hon kommer kunna ha blöjor för veckan. Så då var det liksom att men eufori, att det var någon som svarade. Nu kommer vi få en handläggare, nu kommer saker och ting lösa sig. Och så fick man ju då skicka in ansökan på nytt för att de skulle ha lite kompletteringar. Och vi gjorde en sån första intervju och då berättade jag lite om vad jag gjorde och vad sambo gjorde och sådär. Och då i första intervju sa hon bara att min sambo skulle skriva in sig på Arbetsförmedlingen. För att han jobbade ju, men bara 80%. Och han hade inte en tanke på att han behövde då skriva in sig på Arbetsförmedlingen, utan han sökte lite jobb där han hittade och hade frågat på sin arbetsplats också om han hade möjlighet att gå upp i procent, vilket de inte hade då. Men vi fick avslag på den ansökan för att han inte hade varit inskriven på Arbetsförmedlingen. I och med att vi hade inte fått den informationen tidigare. Vi har ju försökt prata med dem och fått tag på dem, men det har inte funnits någon att prata med. Så vi visste inte riktigt våra skyldigheter, utan vi gjorde det i första samtalet som vi fick prata med faktiskt person där. Och sen var också en anledning till att det vart avslaget var för att jag inte hade sökt arbete under min föräldraledighet. Vilket jag tyckte var väldigt märkligt. Men det var ju då, jag väntade ju på att få någonting från Försäkringskassan. Så jag var ju rent tekniskt sett inte föräldraledig än, men hade sökt för det. Så jag vet inte om de räknar med att då skulle jag ändå ha sökt arbete under tiden. Fast jag var ju hemma med min dotter, hon var för liten för att gå på dagis eller så. Så jag hade ju inte kunnat söka något arbete och sen behövt tacka nej till det arbetet för att ja, men jag måste vara hemma med min dotter. Så. Och sen så sökte vi månaden igen efter det. För då tänkte vi att nu, ja men då hade han varit inskriven hela tiden och jag hade börjat söka arbeten via Arbetsförmedlingen. För då hade det gått så pass lång tid. Nu är vi inne i februari månad tror jag. Och min föräldraledighet gick ut i nyårsskiftet. För det var det jag hade sökt för då 3 månader från Försäkringskassan. Och i februari så är den enda månaden som vi fick godkänt i alla fall. Vårt försörjningsstöd. Så då fick vi en utbetalning på 8000 kronor. Och sen sökte vi i mars och april igen och då fick vi avslag igen. Och för då tyckte de att jag skulle börja på en, inte en kurs, men det är något typ av program när man är inskriven på Arbetsförmedlingen och gå till något som de kallar för CV-verkstad. Den här CV-verkstaden, ja den ligger i Örebro, men vad ska jag säga, utkanten av Örebro. Vi bor på andra sidan Örebro, så att det är ungefär en timmes promenad om man går fort, 1,5 kanske om man inte går jättefort. Och är man som mig då höggravid och har graviddiabetes och lite andra problem med foglossning och sånt där, så skulle det ta kanske 2 timmar för mig att promenera. Och i och med att vi inte hade inkomst så att vi klarar oss jättebra fortfarande, utan det är ju väldigt minimum, så hade jag inte råd att ta bussen heller. Så då ansåg de, för att jag ringde och sa att jag har ingen möjlighet att kunna komma på det här varje vecka. Man skulle gå dit, sitta i ett rum och fila på sitt CV lite grann vid en dator. Och det kunde jag egentligen göra hemma, men de ville att man skulle gå dit. Så då fick jag avslag för att jag inte hade gjort allt jag kunnat för att söka arbete. Och jag sa det till dem också att vissa arbeten hade jag kanske kunnat tagit. Men det är väldigt svårt att få anställning när man är gravid i 8:e månaden.
Och faktiskt kunna få börja och säga att om 3 veckor så kan inte jag jobba längre för att jag går på föräldraledighet. Och sen så pluggade jag på 25% för att ha någonting att göra om dagarna. Och det sa de heller att det får absolut inte göra för då kan du inte heller ta anställning. Även om jag sa att jag kan sluta plugga om det mot förmodan är så att jag skulle få ett jobb när jag är höggravid. Men jag hade ändå planer på att plugga vidare i framtiden för att kunna få ett bättre arbete. Jag har inte gått universitetet tidigare. Men då sa de att då måste jag sluta plugga där. Så det kändes också lite konstigt när man ändå tänker på framtiden och vill komma ur och kunna arbeta med någonting. Och att man inte får göra det helt enkelt. Så ja, jag tror kanske vi sökte 5 månader totalt och 1 månad fick vi det godkänt på. Och alla de här kompletteringarna man skulle lämna in. Så jag sprang runt och lämnade in varje månad. Det var papper hit och dit. Vissa papper kunde man ju inte läsa online utan då fick man ju gå runt till det kan vara Skatteverket eller Försäkringskassan. Lite sådär olika banker för att få utdrag att jag har inget konto hos er eller att hur mycket pengar man har på kontorna och så. Och det ska ju förnyas varje månad. Så att det var väldigt mycket att det kändes som att man drog ut på det. Just lämna in kompletteringar. Vi skickar in kompletteringar och sen kommer de på att fast vi glömde att ni behöver de här 2 kompletteringarna också. Och som sagt för mig det var ganska svårt att ta sig runt när man inte har råd att åka buss någonstans och ska springa runt där och vara höggravid och ha ont i lederna. Så att det blev ju som ett heltidsjobb det här för mig. Och nu i efterhand tänker man att gud vad sjukt att vi hade det sådär. Att vi liksom bodde i princip utan möbler, att vi återanvände dammsugarpåsar. Men när man väl var inne i det så det kändes så normalt.